Jaha, Kim. Hur känns det idag? Det känns faktiskt... Jag var jävligt sur efter loppet, för det gick inte som jag tänkt mig. Men vad fan, jag tror det kommer att dö. Jag kanske 100 lopp innan man får riktigt stryk på det här. Jag har faktiskt bara gjort det här i ett år. Det känns dock jätteskönt att vara här idag och ha gjort mitt premiärlopp helt enkelt. Och hur gick det då? Nej, jag kom ju sist, det gjorde jag. Och du var sur på dig själv? Va? Var du sur på dig själv? Jag var sur på mig själv, det var några grejer jag kan ha gjort bättre. Men man lär sig hela tiden. Så nu benämner du dig som travkusk då? Ja, amatörkusk kallas det då, va? Men nu ska jag börja lägga styrningar, som det heter då. Så jag har ju ringt till en massa bekanta och folk ringer mig och erbjuder mig styrningar också. Så det kommer inte bli problem. Så min nya platta precis färdiginspelningar, så jag är helt öppen. Ring mig, jag får styra bra hästar. Så vi får se dig snart igen då? Ja, det får ni.